Boa. Opa. Stag. Oh, nice. Den parkeringen. There's still this one here. Yeah, let's get him. This building's not looted. What are you doing? Crap, I think. Yeah. Oh, watch out, this one going for you. Yeah. Oh, yeah, I got sniped from. I think it was below or something. Ja, det är low, det har jag kvar också till och med. Tänk dig typ att... Vad fan? Vad gjorde du? Vad fan? Ah, bitch! I'm an expert at that homo! Åh jävlar, du var arg! Hey! Not sure what. God, he got a hit. Flick a hole. Wait, please. Fuck. Hello, din jävla. So, where in settings do you change the difficulties? Getting too cocky now. I will not get a win in 1 week or something. The Jinx is in the house. Noch nicht geantwortet oder so. Okay. Also, GG. Yep. Abu Hayat. Hello. GG. Yes, hello. GG. GG. Well played. Well played. Good job, mates. Good job. Abu Hayat. Bye bye. Warum in den Kopf? I didn't mean that, but I said it anyway. Jesus. Det är lite svettigt. Ja, den jävla sig den bara hade brunnit så långt så den brände på läppen. Den kunde inte ta bort. Ja, det är bra att ta lite IRL-skador för en vinst. Ja, det behöver mig för timme. Ja, det är så. Det var ödmjukt av dig, Andreas. Ja, det värsta var att du hade rätt också. Och jag sista killen. Det får räknas. Utan mig hade det inte varit någon vinst om inte hade jag kommit in här. Jag tyckte någonting, Lars. Körde du med Amax, Robert, eller? Ja. Märkte du någon skillnad, eller? Ja, den är mycket bättre nu. Bättre? Den är ju... De har ju nerfar. Nej. Det är bara båg. Du ska inte tro det som står på nätet, Björn. Så, 5 kills. Har vi några frågor om mer om mig, Max, än Björn? Eller kan vi köra ett nytt game? Ja. Nerf. Björn Nerfen Gustafsson ska jag kalla dig. Måste hålla koll på så. Ja. Ja, bra. What the fuck are you doing, man? Det är den där. Åh, rädda dig nu, du Björn. He's up here. Yeah, he died in the gas. Yeah. Mitt är grön nu, så att... Fälligt. Det är fälligt. Jävla snyggt. Jag är allergisk mot frisk luft. Ja, den är inte att leka med heller. Ja. Jag har ingen pollen, men så fort jag går ut, oavsett om det är vinter eller sommar, så kommer jag in. Då måste jag gå och snyta med dig. Allergisk mot allt. Om man har dyslexi så är man allergisk mot pollen.
Jag har testat på den här. Den har skjutit skyllet. Han har self-rest där, ja. Finishen har self-rest. Oj då! Och sen har den kinesen. Fan, bra!